Andreas, då är du alltså tillbaka igen i Sannex. Ja. Hur känns det? Det känns jättebra att göra det. Det är jätteroligt. Vad har du haft för dig sen förra gången? Jag har jobbat vanligt. Eller vad som är vanligt, men skaffat familj och ja. Hus. Hus. Volvo. Volvo. Det är så? Ja, så är det faktiskt. Så att, hur länge sedan är du var med i Sannex? Det är väl cirka 4,5 år sedan kanske. Hur känns det nu då att vara tillbaka och möta publiken igen? Det är jätteroligt faktiskt. Det är ett av de roligare tillfällena faktiskt, just när man får den känslan att möta alla underbara människor. Välkommen tillbaks. Tack. Kul att ha dig med. Ja, tack för det. Då är sommarturnén och semestrarna slut. Vi står inför en höstturné som känns helt fantastisk eftersom att vi har högsommarvärme fortfarande. Det är helt fantastiskt på alla sätt och vis. Kväll är vi Skurup, så det blir väldigt trevligt. Det brukar vara populär kväll med mycket folk. Och sen rullar hösten på som den ska göra. Lite lugnare på spelfronten, men ändå fullt upp att göra. Så vi har bara allt att se fram emot. Det är lite skönt att få den här stunden innan och bara slappna av lite medan de andra jobbar och drömma sig iväg lite och sen bara kunna gå in och sätta sig klockan 9 och snacka in. Och ja, då är man där. Då är man liksom 100% fokus. Det blir skönt. Någon som du. Någon som du. 2016 har verkligen varit ett helt fantastiskt år för oss i Sannex. I januari så släppte vi vår första singel från kommande albumet och släppte även en musikvideo som vi hade spelat in till den. Vi släppte den samma dag faktiskt som var med i Bingolott. Vi gjorde en liten happening av det och även programmet i Bingolott lite bakom kulisserna så hade vi med oss vår fotograf som var med och filmade och påbörjade den här lilla minidokumentären som vi håller på med nu. Just nu sitter jag hemma vid stranden och det är alltid skönt att komma hem hit och lyssna på tystnaden helt enkelt. En vecka efter Bingolotto så hade vi skivrelease från vår skiva med samma namn, Din sida sängen. Vi hade den i Örebro och det var verkligen jätteroligt. Det kom nästan 900 personer och vi hade folk som varit med och hjälpt till med skivan, låtskrivare där och fick lite hjälp på scenen. Det var ett väldigt trevligt minne. Våren sen flöt på väldigt bra. Det är så himla kul att se så mycket folk som kommer ut och dansar till oss hela tiden. Det är verkligen det som värmer när man åker buss i många timmar och grejerna krånglar och halsen inte fungerar. Och vad det nu än är för problem som vi kan ha så är det alltid värt det när man kommer ut och ser att folk sjunger med och är på gång och ger lite applåder. Det värmer mycket. Sen här nu under försommaren så kom nomineringarna till årets guldklav och det var nästan för bra för att vara sant, för vi har ju lyckats att bli årets dansband nu 2 år i rad och ingen av oss hade räknat med att få någon nominering i år. Men vi har jobbat hårt så att på det viset så har vi såklart hoppats, men det var ingen som trodde det. Så att vi blev väldigt överraskade när vi fick höra att vi blev nominerades till årets album. Med tanke på hur mycket tid och energi vi har lagt ner på det albumet så känns det redan nu som en härlig betalning. För min egen del så fick jag en nominering som årets sångare och det känns verkligen speciellt med tanke på de problemen som jag brottas med min röst som inte alltid vill som jag vill. Vissa kvällar så är det väldigt, väldigt kämpigt. Så den nomineringen som årets sångare, den tar jag till mig till djupet och vi hoppas och tror.
Galan går av stapeln den 17 juli. Den börjar alltid Malungsveckan, dansbandsveckan i Malung. Den drar alltid igång med galan där och det är alltid häftigt att vara där. Så att, efter den 17 juli så återkommer vi med resultatet. Då är vi mitt inne i sommarturnén, den är alltid kämpig, men det är roligt. Vi försöker alltid bada så ofta vi kan och grilla. Det har blivit mer grillning nu på sistone faktiskt. Sen blir det lite semester, sen till höst så kommer ett timmesprogram i SVT om oss. Det ska bli väldigt spännande att se vad de har lyckats klippa ihop där. Det är mycket fokus på ett ungt dansband med en ung publik. Det finns ju givetvis en äldre publik också, men det är fascinerande för många som inte vet om att det finns en återväxt hos dansbanden. Så det ska bli väldigt trevligt att skildra den. Så vi kör på. Vi hörs längre fram. Jag levde som en kung och tog allt för givet. Som en båt på ett öppet hav. Gick från famn till famn, lekte genom livet, men grävde min grav. För varje steg jag tog, tog jag två tillbaka. Jag blev mera vilsen för varje dag.